det här? Vad är två? Ja, det tror jag. Två och sen så... Och så vi två. En extra och en minus två. Jag måste verka bra. Och en hiss och van. En hiss älskare. Ja, absolut. Adios Antonius. Och du skulle åkt med Hanna upp på Akropolis. Jag såg du och Hanna hade kunnat åkt upp i den hissen. Ja, det var det något. Ja. Nej, men nu är vi där. Vet du, om vi fastnar så fastnar vi allihopa. Så det är lugnt. Hela familjen är med. Jag har fastnat två gånger. Okej.